kan jag bara gå in och facetanka och hoppas på det bästa. Här kan vi PK! Ja, fan, han är inne. Nej. No luck. Nu spånar det när en pizza är. Det är Buttox! Är det? Ja! Han är nere! Åh jävlar vad pizza! Får han upp cursed eller? Ja, ja. Ja, jag är in. Jag är helt in. Jävlar vad pizzor! Kaos! Jag är helt jävla in alltså. Återigen, varför blir det ingen match för? Jag har han! Team! Got him! Vilket jävla sänk alltså. Det där är nice. Vad är det för